Detta är vår senaste energi- och övertonsanalysator, CA8345. Ett klass A-instrument för alla mätstorheter med ett lättanvänt användargränssnitt. Denna energianalysator mäter enligt det tredje och senaste utförandet av normen IEC. Med inbyggd GPS-synkroniseringsmodul som är nödvändig för klass A-mätning. De fem spänningsingångarna och de fyra strömingångarna är totalt isolerade från varandra. Kommunikationsmöjligheter via Ethernet, USB till PC samt Wi-Fi. Mätningar kan också enkelt föras över till ett löst USB-minne. Fjärrstyrning av samtliga funktioner via VNC. En stor 7-tums färgskärm med touchfunktion. Mätningen och inspelningarna kan enkelt nås med direkta funktionstangenter på frontpanelen. Tre tangenter för omedelbar mätning av effekt, vågformer och övertoner. Sex tangenter för visning och inspelning. Trender, transienter, startströmmar, alarm, övervakningsläge och samtliga energivärden. Med svenska menyer och inbyggda hjälpfunktioner. QUALISTAR CA8345, klass A. Trefas energianalysator.